En röst på Folkpartiet är en röst på ett vänligare och bättre Sverige. Imorgon så är det dags att jobba hemma i Sverige och det blir på mässan i Göteborg. Och det ska bli jättetrevligt, så att hoppas vi syns där kanske. Ha det gott och glöm inte att rösta på Folkpartiet.